Går vi tillbaka till basen här, så är det så, vad är det de här patienterna behöver? De behöver hjälp att få över syrgaset i blodet såklart. Det är syrgasleveransen vi är mest intresserade av. Men det är också att få ut koldioxiden. Kroppen är ju som en gigantisk sodastream-apparat, producerar en massa koldioxid hela tiden. Och är det så att vi inte lyckas ventilera ut den ordentligt, då kommer det ju att bubbla här inne. Då är det så att då blir vi mer och mer surare, vi ackumulerar kolsyra. Vilket sänker pH ganska radikalt och ganska snabbt. Som regel är det så att koldioxid, på grund av att det diffunderar lättare över membran, mycket snabbare, så är det syrsättningen som är det största problemet. Men man kan se på patienter som blir dåliga också att koldioxiden går uppåt och att man blir sur. Det man får tänka på med koldioxid är att även koldioxidvariation åt andra hållet faktiskt är viktigt att ha koll på. Därför är det så att koldioxiden går neråt, att patienten hyperventilerar, så kan det vara ett tecken på att syrgasen har så svårt att komma över i lungan. Så svårt att gå från alveolen över till blodet, att patienten måste kämpa med andningen så mycket att den ventilerar ut mycket koldioxid. Det är också ett tecken på att det går åt fel håll. Och att när det väl patienten kroknar så kan det gå oerhört snabbt. Så man får inte nöja sig med att säga att okej, det här ser ut som att patienten kan andas bra för koldioxiden är låg. Vi behöver inte ta hand om den på IVA ännu. Det kan tvärtom vara så att en patient som ligger med lågt koldioxid är den som vi måste ta före någon annan. Därför att där kan det gå väldigt, väldigt snabbt ut för. Det här är en bild på hur ett normalt andetag går till. I vanliga fall så har vi ju det som vi kallar för undertrycksventilation. Det vill säga att vi expanderar bröstkorgen genom att platta ut diafragma och öka storleken på, eller avstånd mellan revbenen, dra dem uppåt. Det är nästan som handtaget på en hink som man drar upp så här, så kommer volymen att öka in i lungan. När vi gör det så kommer trycket här i pleura, alltså det som vi kallar för det transpulmonella trycket, skillnaden mellan trycket in i lungan och trycket in i lungsäcken här, det kommer att bli större. Och är det så att det har en större skillnad i tryck mellan dem, så måste ju naturligtvis någonting hända. Och det som händer med öppna luftvägar, det är att luft dras ner in i lungan. Det är det vanliga andetaget. När vi ventilerar med respirator, då är det faktiskt inte jättestor skillnad. Men skillnaden finns såklart att det blir ett så kallad övertrycksandning. Det vill säga att vi, istället för att luften dras ner här, så trycker vi in luft i lungan. Men det är i princip samma mekanik som sker här. Det är bara det att tryckskillnaden, det transpulmonella trycket, ökar inte på grund av att man drar ut lungan, utan på grund av att vi trycker in luften. Men det är fortfarande det transpulmonella trycket som driver den här förändringen i lungan, som driver själva andetaget. Och det är det trycket som är intressant. Och jag kommer komma tillbaka lite grann till det senare, men det här är väldigt viktigt att förstå, därför att det här transpulmonella trycket är det som är viktigt. Jag ska inte säga hålla koll på, för det är svårt att hålla koll på, men luftvägstrycket här, det är inte det viktiga. En patient kan ju ligga i respirator och dra själv och ha jättelåga fina tryck när vi mäter dem. Men trycket här, det transpulmonella trycket, kan vara jättestort på grund av att patienten drar egna andetag också. Och det kan också vara skadligt för lungan. Så att man måste, när man bedömer lungmekaniken, både titta på vad har vi för några tryck, i det fall man har respirator kan mäta det, men också hur ser det ut när patienten andas. Och både övertryck, om vi ger för stora tryck i respiratorn, eller de stora transpulmonella trycken som patienten själv kan generera, kan leda till lungskador. Det här är bara en bild på de accessoriska andningsmusklerna. De som man använder när man har en mer uttalad andningsvikt. Och det är det vi ser väldigt stor utsträckning på de här patienterna som kommer in med andningsvikt. Som kommer att närma sig IVA. Det är att de använder de här musklerna i mycket, mycket större utsträckning än vad du och jag gör.
när vi andas dagligen. Det vill säga att de kan spänna upp på halsen. Man ser hur andningsarbetet här uppe på bröstkorgen blir allt mer tilltagande. Tittar vi sedan in i lungan och tittar på hur andningsvägarna egentligen ser ut, eller luftvägarna ser ut ner till gasutbytet. Vi har en lång väg ner i lungan innan gasutbytet börjar ske här ute i alveolerna. Allt det här är ju bara transportvägar. Men det är viktigt att förstå vad det gäller de här transportvägarna, att ytan som gasen passerar, den är som minst här uppe, eller egentligen som minst blir den i den tuben som vi oftast lägger dit. Där har vi den minsta ytan. Sen ökar ytan bara allt mer och mer i takt med att luftvägarna förgrenar sig ut. Och det gör ju det att hastigheten också går ner i takt med att det kommer ut. Jag ska säga, jag får inte riktigt fram min prick, men vi klarar oss utan prick. Hastigheten går ner ju längre ut man kommer, och i slutet av där alveolen är, där har man i princip bara diffusion av syrgas och koldioxid fram och tillbaka. Där har vi liksom ingen luftström som går längre. Ser man därför om man har ett väldigt högt tryck i respiratorn, så får man börja fundera på, beror det på att vi har någonting som är problem ute i lungorna? Eller beror det helt enkelt på att vi har en väldigt liten och smal tub som har blivit igensatt utav någonting som är kletigt? Och det är viktigt att man har med det när man bedömer det här. Det är inte alltid lungan det är fel på, utan det kan vara det som vi lägger dit också.